Rasmus Bengtsson, ute på arenan hör vi Norrköpings supportrar fira SM-guld. Ni slutar som femma. Den här dagen blev inte riktigt som tänkt. Marcus Rosenberg åker ut redan efter 4 minuter. Vad händer, upplever du, och hur präglar det matchen? Ja, just vad som hände där med Mackan, det vet jag inte. Men vi får spela med man mindre i stort sett i 90 minuter. Och det är tungt. Man får springa lite extra hela tiden. Men som sagt, jag tycker ändå vi skulle kunna få med oss ett resultat kanske. Det är inget världslag vi möter. Så vi skulle ändå, fast med en man mindre, så tycker jag ändå vi har några bra lägen i andra halvlek till att få med oss ett resultat. Men nej, det vill inte säga. Är det lite som hela säsongen har varit? Ja, så det är skönt att det är över nu också. Om man ser det så. Så fullt fokus på Europa. Det kändes som ni var ändå taggade från början och att ni verkligen kändes som att ni hade en bra chans att reda ut det här. Nej, absolut. För oss kan inte vi vinna guld, så är det ganska ointressant vem som vinner det. Så vi vill vinna denna matchen som alla andra, så ja, det är inte mer än så. Det jag tänker på det är att ni har Donetsk redan på tisdag. Hur mycket, du som har varit med länge, hur mycket kostar det att springa med 10 man så här länge, så nära in på en sån här viktig match? Nej, det spelar ingen roll, tror jag. Det är som jag sa, nu kan vi lägga allsvenskan bakom oss. Det har varit... mentalt ganska jobbigt den senaste månaden nästan, att när vi visste att vi inte skulle ha chans på topp 3, så det är skönt nu att det är över på sitt sätt, så vi kan fokusera på Europa, och vi kommer att ha full energi där, så det är jag inte orolig för. Samtidigt så har ni ett konstigt fokus ytterligare bara några dagar framåt i tiden. Plötsligt är Götene i Svenska Cupen nästa helg jätteviktig. Hur blir den omställningen? Alltså de spelar i division 3. Nej, det är som du säger, det blir lite omställningar, men som sagt, nu vet vi att kuppen är viktig för oss, så det kan vara full fokus i den matchen också. Men som sagt, det är först en rolig match här på tisdag, och sen förhoppningsvis en rolig match på söndag också. Om vi tittar lite mer på dagens match, det var väldigt grinigt från er håll nästan hela matchen. Kan man förklara det bara med utvisningen, eller? Nej, det vet jag inte. Jag tror att det är... Ibland blir det så. Det är 2 lag som vill vinna, och är det ojämn nivå ibland från domaren också, så vet inte vi spelare vad som gäller. Och det var väl lite det som hände, att ibland får man hoppa in i spelarna och ibland får man inte göra det. Och, så det är sånt som händer. Vi ska säga att sista kvarten blev det ännu jobbigare när Frans Brorsson också blev utvisad. Har du spelat med 9 man tidigare? Nej, det har jag nog aldrig gjort. Det känns som att jag har spelat med 10 man ganska mycket denna säsongen. Så det är väl något som vi får lära oss till nästa år kanske också. Ja, det är faktiskt så att ni blir sist i det som kallas fair play-ligan. Ni har alltså mest utvisningar och varningar. Är det en del i bakslaget under säsongen? Nej, jag hoppas bara att det är en tillfällighet. Att det var som hela detta året kanske. Att det är just detta året kanske. Så jag hoppas inte att det finns någon annan förklaring. Du har haft tid att tänka på det här med allsvenskan. Ser du något speciellt som gjorde att ni tappade greppet om toppstriden? Ja, att vi var sämst mot de sämsta helt enkelt. Vi tappade för mycket poäng där, och sen tappade vi 6 poäng mot Norrköping också. Det var väl enda topplaget som vi gick minus mot, så det är skillnaden. Till sist, Norrköping svenska mästare. Vad säger du till dem? Nej, det är grattis till dem. Så det är kul för dem. Så, ja. Är de värdiga mästare? Ja, det är de som vinner brukar vara värdiga. Så, ja. Okej, tack så mycket Rasmus Bengtsson.